Men dra en kanonkul i lida då, det kanske vore något. Ja, det är klart att han kanske är tvärfrusen nu, det vet inte jag. Jag tror att jag kanske har en grej. Kan inte du gå ut på isen och sätta dit den i taket? Ja! Det är nu jag firar, eller? Nej, vi tar det sen. Häng med här. Grabbar, kommer ni hit lite? Jag har precis rekondat hela bussen nu. Så inget larv. Och du Tim, klubborna ska ligga under bussen, inte i bussen den här gången. Är det klart? Du förresten Tim, vad väljer du för fördel på Hälta Hälta egentligen? Nej, mos. Är det mos? Ja, det är samma här. Då kan vi kliva på. Är det skidbacken i Råda vi ska till? Ja. Kan det vara en spa-weekend i Tiaholm? Det är möjligt. Du, nu vet jag. Vi ska till bryggeriet i Majestad. Har alla fått bandesnittar nu? Annars så serverar Persson här borta sen. Det finns inget läckrare, inget mer storslaget och ingenting som kan bräcka en rejäl salut. Därför tillägnas den här saluten alla som suttit en 10 minuter i Kalix. Alla de som har stått sargvakt i gympaskor. Ettans böj på klubban. Och alla andra lag som har firat med sång och dans och annat under den här säsongen. Men framförallt tillägnar jag den här saluten vårt 1-0 mål. Åh, oh, det är nu vi firar. Det är nu vi firar, boys. Skål på er. Skål. Men vi måste skynda oss till matchen nu, för den börjar snart, eller den håller väl på. Vi drar. Varför frågar du mig om det, eller? Har väl inte jag någonting med att göra? Jag kör ju bara bussen. Men, jag har en idé på en målgest. Man kan